Tjena! Otto här. Det är början av juli och vi har precis gått in i sommar- och semestertider. Men det betyder också att vi börjar närma oss rapporteringen av Q2. Och eftersom jag då har lämnat trygga anställningar bakom mig för att köra aktieanalys på heltid, så har jag också en del nya följare som inte är helt bevandrade i hur jag tänker kring mina investeringar. Så då tänkte jag köra en rad klipp inför Q2-rapporteringen där jag pratar just om min metodik och mina tankar kring de här bolagen som jag bevakar. Det vore ju trevligt om du hängde med på det, så vi kör. Innan vi kör är det några saker som är extra viktiga. Följ mig gärna via det fria nyhetsbrevet. Klicka in på hemsidan, anmäl dig där. Ta också del av min policy som handlar om ansvar, transparens och hur jag jobbar med analysen. Jag ger ju inga rekommendationer utan jag tänker högt. Så att se det som adderat värde till din egen analys. Och sen är det du själv som måste vara påläst och fatta dina egna beslut. Med det sagt, nu går vi till analysen. På hemsidan kan man utläsa att jag bevakar 19 bolag för stunden. Och det går också att utläsa då att jag har 7 av de här bolagen i portföljen. Vill man följa bevakningen av respektive bolag samt veta vilka bolag jag är investerad i, så behöver man teckna premiumtjänsten. Men eftersom det här är vägledning så ska vi faktiskt gå in och titta lite bakom kulisserna för att också se hur jag jobbar med analysen i respektive bolag. Vad passar inte bättre än att utgå från den rapportperiod vi står inför? Den är ju ganska utspridd i termer av när bolagen rapporterar. Med start för Plaid här då redan den 9 juli. Och sen får vi vänta ända till slutet av augusti innan de sista bolagen jag bevakar har rapporterat. Ja, du kände kanske igen introduktionen så här långt, och det beror på att det här är en serie av klipp inför Q2-rapporteringen. Och nu har turen kommit till Vimian. Jag har med Vimian i min bevakning för att det är ett bra jämförelsebolag till Swedencare. Swedencare och Vimian är ju 2 bolag som båda rider på den globala husdjurstrenden och har byggt sina verksamheter genom en kombination av organisk tillväxt och förvärv. Swedencare är ju främst exponerat mot Nordamerika med ungefär 80% av sin försäljning där, och har en affär som vilar på premiumprodukter som kosttillskott, andra djurhälsoprodukter som då säljs via e-handel, traditionell detaljhandel och veterinärkliniker. Man har också egen tillverkning och kontraktstillverkning, vilket har gjort att Swedencare har allt mer ökad kontroll över produktionsledet. Om vi tar Vimian då, de är lite starkare i Europa, men de har verksamhet i 80 länder och arbetar med en bredare portfölj som omfattar då egna veterinärkedjor. De har specialiserade djurläkemedel, de har diagnostik och de har medicinteknik. Tillväxten i Vimian har varit något högre de senaste åren i jämförelse med Swedencare. Och det ska vi titta på. Marginalen är också något starkare i Vimian än vad den är i Swedencare. Men skuldsättning i relation till finansiella nyckeltal har varit likvärdig i de här bolagen. Och om Swedencare då framstår mer som ett konsument- och produktdrivet bolag, så är Vimian en affär med mer avancerad veterinärvård, tekniklösningar. Och sammantaget så är ju båda bolagen ganska väl positionerade på en växande marknad som har varit okonsoliderad. Så att förvärva bolag i den här branschen har varit framgångsrikt, och det finns väldigt mycket kvar att konsolidera och förvärva där ute i världen. Och det är ju spännande att vi har 2 svenska börsbolag på en så global spelplan inom djurhälsa, där jag tycker egentligen att båda bolagen går ganska mycket under marknadens radar. Intresset i finansmedia och så vidare är ju inte så där jättehögt. Det kanske inte är en intressant nog affär, men det här växer ju snabbare än marknaden. Hela husdjursindustrin växer kanske 7% per år eller någonting, och det här är 2 bolag som lyckas överträffa marknadens tillväxt. Så de tar alltså marknadsandelar. Så att, låt oss titta lite grann på hur det har sett ut då, tillväxtresan och finanserna kopplat till Vimian.
Ja, bakom mig så ser vi tillväxtresan. Ganska hög omsättningsökning på grund av organisk tillväxt, men framförallt förvärv. Så att gå från 130 miljoner per kvartal till här 1,3 miljarder närmast per kvartal. Starkt kassaflödesgenererande verksamhet, precis som Swedencare. Och sen där lönsamheten då kanske inte har följt med på samma sätt som man har ökat omsättningen. Så låt oss titta på vad det har gjort för värderingen. Och i den här bilden så har jag lagt in både Vimian och Swedencare för att titta på hur bolaget har varit värderat över tid i termer av multiplar på ebitda. Och då ser vi här, om vi följer den röda eller orangea kurvan som är då Vimian, så har ju multipelvärderingen så sent som 2024 varit uppe på 25 någonting, vilket är högt över branschsnittet. Jag har dragit en streckad linje här vid multipel 15 för att på skuldfri basis se ungefär var förvärv har gått i världen i den här branschen. Så här har ju Vimian kunnat använda sin multipelvärdering för att köpa andra bolag till förmånliga villkor då. Men nu har ju då multipelvärderingen sjunkit betydligt och nu är vi nere under den här multipel 15-linjen. Och det här kan ju variera från dag till dag, vecka till vecka, men någonstans här kring 13 gånger ebitda. Och så jämför vi det med Swedencare som också har haft då, som jag har beskrivit i ett annat klipp, en utmanande resa på grund av marginalpress och är nere på en rekordlåg multipelvärdering. Så utifrån hur branschen värderas så ser ju båda bolagen ut att vara undervärderade just nu då. Och sen om vi tittar på staplarna här längst ner, då behöver man väl, det ögat faktiskt kan uppfatta, det är den här högre tillväxttakten som Vimian har. Här blir det visibelt att de orangea staplarna växer snabbare än de blåa staplarna, så Vimian växer snabbare än Swedencare. Vi tittar på mitt bubbeldiagram. Här saknas då Vimian. Det här är ju den bild jag normalt visar för att eftersom jag är intresserad av att hitta bolag här nere på tidigt i sin resa som skulle kunna bli ett Swedencare. Man flyttar rörelseresultatet och stiger luftballongen här uppåt. Så vi måste rita om den här bilden för att lägga in Vimian. Och då tänkte jag också lägga in ett annat bolag som jag inte investerade i, Tobii, som jag har som jämförelsebolag till Smart Eye. Så häng med på nästa bild då när vi måste zooma ut. Vimian får inte plats här. De är långt här uppe till höger. Låt oss titta på det. Så, nu har jag ritat om bilden. Jag får sjunka ner i stolen lite här i hörnet så att vi ser. Jag ändrade också multipellinjen. Det stod 12 på den innan, men eftersom jag tycker att 15 är relevant i husdjurshälsobranschen för att det ligger någonstans förvärvs... Ja, men det har jag ju sagt redan. Ni fattade det, att när man förvärvar bolag så kan man räkna ut något så här snitt på vad de har kostat att köpa. Och både Swedencare och Vimian är nu billigare än vad förvärven i branschen går till på skuldfri basis. Så då har jag lagt in en 15-linje för Swedencare och Vimian, vilket då visar i det här diagrammet att utifrån rörelseresultat så är de potentiellt undervärderade. Men då blir det intressant. Så la jag in Tobii. Det är ju ett jämförelsebolag till Smart Eye som sagt. Och Tobii har ju ett starkt negativt rörelseresultat och flyttar inte sin boll åt höger överhuvudtaget. En parentes i sammanhanget. Smart Eye rör sig snabbt nu åt höger. Så den resan är jätteintressant. Och sen har vi en massa bolag som ligger i klunga här nere. Och de blev så små de här bollarna när Vimian kom in i bilden. Att jag inte skrev ut namnet på de bolagen. Men det är ju de andra klippen som du får kolla på då. Som handlar om de bolag jag försöker hitta inför framtiden. Ja, nu pratar jag väldigt mycket om som inte har med Vimian att göra. Men det här är ju också relevant att hur vet man då hur mycket Vimian rör sig upp och ner i värdering här. Så vi måste, nu när vi har zoomat ut för att fånga Vimian, så behöver vi zooma in på Vimian igen då. Så i nästa bild så tar jag den här bubbelpositionen, men jag zoomar in den för att titta på hur Vimian har rört sig i sin utveckling över tid. Är du med på det? Och här har jag zoomat in och då ser vi hur Vimian har då rört sig i värdering
2022, 2023, uppvärdering 2024. Det var då jag pratade om de här multipel 25 någonstans. Ni kommer ihåg den andra bilden. Det är ju bara ett annat sätt att visa värderingen över tid. Tidigare hade jag den här trendlinjen tillsammans med Swedencare, och nu visar jag det ur ett bubbelperspektiv. Och då ser vi här att bolaget har ju flyttat sig stadigt åt höger. Jag älskar ju bolag som flyttar sig åt höger, för då ökar man varje år sitt rörelseresultat. Och man flyttade även sitt rörelseresultat på 12 månader rullande i Q1. Och trots det så har värderingen inte följt med. Som om bolaget skulle fortsätta följa den här 15-linjen, de har ju varit över den nästan hela tiden, och nu är man under den linjen. Så potentiellt är ju bolaget då undervärderat. Och jag har då räknat på vad de skulle kunna landa för det här året, och skulle de värderas som de har gjort tidigare så skulle det ge en framtidskurs på 35 kronor någonting. Men det finns ju uppdragsanalytiker och banker och så vidare som analyserar det här betydligt djupare och bättre än vad jag säkert gör. Jag gör en enkel modell och jag har det som jämförelsebolag till Swedencare helt enkelt. Men enligt den här bilden så ser det ju för stunden potentiellt undervärderat ut. Ja, låt oss titta på Vimian med lite externa ögon. Vi har ju analyshus som gör estimat. Och dessutom så har vi insynshandel som kan vara intressant att se hur ägarna har fortsatt investerat i det här. Och eventuellt andra nyheter, bland annat en artikel i Dagens Industri där vdn nyligen har blivit intervjuad. Vi tittar på det. Här är jag inne på Vimians hemsida och går in på avsnittet för investerare och under aktien. Och då kan man se vilka analytiker som bevakar bolaget. Det är en rad här. ABG, Barclays, DNB, Carnegie, Handelsbanken, Jefferies, Nordea, UBS. Och där ger ju de då konsensusestimat. Och tittar vi på vad de säger för Q2 så räknar konsensusestimatet då med en organisk tillväxt på strax över 9%. Så den här resan förväntas ju då fortsätta. Så det var en del i det hela. Vi skulle gå vidare och titta lite grann på insynshandeln. Vi har en ägarstruktur här. Titta på Fidelio Capital. De äger ju närmare 60% av bolaget. Och de har fortsatt att investera. De har fortsatt att handla aktier över börsen. Vi ska titta på insynsköpen här. Ja, uppenbarligen så storägaren tror ju på det här. Alldeles nyligen så köpte de aktier. Det här är från 15 och 16 juni. Så det är ganska nyligen. Då har det här investmentbolaget som är storägare i Vimian köpt aktier för 62 miljoner. Och därmed så fortsätter man öka sin ägarandel. En fråga jag får, den här blir inte budplikt när man äger så där mycket. Jo, normalt om man går över 30% till exempel, då måste man lägga ett bud. Men det här är lite speciellt därför att det här var ju det bolaget som satte Vimian på börsen. Så de ägde ju, om vi säger, hela bolaget. Och sen har de ju valt att dela med sig av sitt ägande i samband med börsintroduktionen. Och nu så fortsätter man, återigen så ökar man sin ägarandel. Så man från att ha ägt hela bolaget till att äga en mindre del av bolaget så fortsätter man att öka. Så det blir ingen budplikt när man har gått till börsen under de premisserna. En enkel kort förklaring på det. Ja, bolagets vd har precis nyligen blivit intervjuad av Dagens Industri. Där man skriver i rubriken att Vimian växlar upp efter kursraset. Och att marknaden fortsätter växa och nu vill vdn trycka gasen i botten. Vi har redan genomfört 3 förvärv i början av året. Och det han också skriver, nu är det här bakom betalvägg, men jag tänkte lyfta ut ett litet stycke som jag tyckte var väldigt intressant. Jag sa ju förut, även i mitt Swedencare-klipp, att den adresserbara marknaden inom husdjurshälsa växer med ungefär 7% per år. Och bolagets mål då är betydligt större. Man pratar om en årlig ökning på runt 23% i den ambitionen man har. Om man säger vi bygger på att vi fortsätter bygga den här organiska motorn och fortsätter se till att den växer. Och vi accelererar förvärvsagendan.
Så att vi kan förvänta oss fler förvärv och vi kan förvänta oss stark organisk tillväxt. Och han säger även i den här artikeln att bolaget är starkt positionerade och växer fint. Så det var ju starka ord i en artikel inför rapport. Ja, det blir spännande att se rapporten. Tidigare så har Vimian och Swedencare rapporterat samma dag. Nu är Vimian först ut. Så att vi börjar väl med dem då. Och sen återkommer vi till Swedencare lite senare efter rapporterna. Är du intresserad så titta in på hemsidan. Läs min policy och hur jag ser på ansvarsfrågan. Viktigt att man är intresserad själv, är påläst och använder mina ord som en krydda till den egna analysen. Inte någonting man bara följer utan att förstå varför. Så att den typen av följare är också de som är väldigt lyckosamma. Och jag får in väldigt många tips på bolag som jag screenar hela tiden från min följarskara. Jag har också i mina ögon satt en ganska låg prislapp på det här. Det är inte så att det är intäkterna från följarbasen som är kärnan i det här. Utan jag har kostnader för det jag gör. Jag har en plattform den vilar på. Och då vill jag gärna ha täckning för de kostnaderna. För det jag gör är att jag tänker högt och delar med mig. Och det borde det ha ett värde i sig. Men det är ju på börsen som jag gör förhoppningsvis då den avkastningen som gör att jag nu har kunnat gå från i det traditionella yrkeslivet och trygg anställning till att köra eget. Så häng med på resan om du finner det intressant. Tack för att du har lyssnat. Hoppas att vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej!